لا يقتل. Oh man, enabler. Come on, come. Nej. Jag var fast i hörnet. Ja, jag vet. Jag fastnade också i det där hörnet. Två gånger. Oh my god, ta mig spring för fan. Run, baby. Nä, står där utanför. Holy motherfucker. Vad gör du? Får så jävla bra. Oh my god. Ja, jag är bra. Det där var fan insane. Det var Tom Brady. Riktig Brady alltså. Vad fan, de är ju målsökande nu. Jag offrade mig. Mm.